Hej, välkommen till Livet efter 65 och hoppas att ni tycker vi är extra snygga idag. Och vad beror det på, Monica? Ja, men vi måste ju träna lite på att bli sminkare nu och inför kristallen som är nu på måndag den 28 augusti. Och då måste ni titta för att då är vi ju med som hotellromantik. Så då får vi hålla vid tummarna för att det går bra för oss. Ja, och nu ska ni få se hur vi blir så här snygga. Och nu ska Matilda, min dotter, sminka mig. Och jag sitter här i perfekt dagsljus. Så ljuset kommer från fönstret. Och det är jätteviktigt när man sminkar sig. Har Matilda lärt mig att man har bra ljus. Och du har ju lärt mig, Matilda, att man ska komma ihåg och liksom gnugga extra vid näsvingen, heter det så? Ja, precis. Här där man kanske inte vanligtvis tänker på att foundation också ska ligga. Här lite concealer. Ja. Och vad ska man concealer då? Vad ska man gömma? Morsans rynkor eller? Man ska... Det är olika från person till person och det är olika på vad man vill. Men det vanliga ställen är ju framförallt under ögonen. Mm. Lägger man foundation eller concealer, som är lite ljusare i tonen än ens foundation. Okej. Okay. Det ser ut som spöke. Mm. Och då, man kan även lägga en liten prick här som en highlight. Okej. Okay. Och lite här under. Okay. Sen så använder man en liten sån här svamp eller en stor svamp. Man fuktar ner den lite i vatten. Ja. Jag tycker ju min mamma har så fina käklinjer och såna fina kindben. Så de vill jag gärna lyfta upp. Då gör jag så här att jag tar henne där under, eller vid käklinjen precis under kinderna. Så drar jag ett vitt litet streck och likadant på den sidan. Och så duttar jag på här också. Bara vitt. Det ska ju inte bli något tydliga streck. Som ni ser här både under ögonen och här längs käken så är det ju, man målar på tydliga streck och sen så använder man svampen till att sudda ut dem. Mm. Så de smälter in i ansiktet så gott som möjligt. Puder contouring kit. Så därför vill jag lägga på lite mjukt här. Det ser upp lite hur den ser ut så här. Det finns olika märken. Det finns olika märken. Jag köper den billigaste på Normal. Som kostar typ 50 kronor. Men de kan ju bli precis hur dyra som helst. Så. Så nu för att lägga det här så det blir matt och fint. Och vi kan fortsätta måla med lite mörkare färger. Då tar jag vitt puder. Och jag tar en sån här stor borste. Och nu bara se till att det kommer vitt puder. Så det lägger sig matt över hela ansiktet. Ska vi ha lite mörkare färger. Och då vill jag då framhäva min mammas kindben och jag vill framhäva hennes hakben och sen så vill man ju ofta att ansiktet ska se lite, vissa har ju lite rundare ansikte, då kanske man vill måla lite mörkt här för att det ska, man får lite smalare ansikte som är om man är in ansiktet. Min mamma har ju inte ett särskilt runt ansikte utan redan ett smalt ansikte så jag tycker inte riktigt det behövs. Därför kommer jag bara fokusera på kinderna och käklinjen. Är bra, särskilt för de lite äldre tittarna, är någonting som Jennifer Lopez är väldigt duktig på att påpeka. Och det är det hon kallar the light bulb. Och det är nämligen den här delen. Och den vill man då gömma. Man vill ju inte att den ska hänga ner. Och om man inte målar den så kommer den ju se ljusare ut. Och då kommer man lägga märke till den lite lättare. Så där skulle jag vara extra noga med att se till att man målar den med den här concealerpennan. Hej, ja, nu är det ju min tur att bli sminkad. Jag är dålig på att sminka mig, ska jag säga. Jag använder aldrig foundation, har jag aldrig gjort i hela mitt liv. Jag använder i så fall till fest bara lite puder så här som andas. Annars så har jag bara läppstift och så målar jag ögonfransarna. Men för att slippa och måla mig för mycket runt ögonen så har jag faktiskt gjort en tatuering runt ögonen som sitter alltid.
Det tycker jag är jätteskönt. Och så har jag gjort microblading på ögonbrynen. Men nu i sommar har jag de blekt, så att då får man ju fylla i eller färga ögonbrynen. Ja, så det är vad jag brukar göra. Och nu får vi se hur Matilda tänker göra med mig idag. Mm. Och du vill ju inte ha någon foundation, har du berättat. Så vi kommer köra lite concealer. Och så kommer vi göra lite contouring och inte täcka upp så mycket av ansiktet som vi gjorde med mamma. Mm. Det blir jättebra. Nu kör vi. Mm. Marocko. De har jättebra smink. Jättebilligt. Ser hela vägen därifrån ända dit. Mamma har ju blåa ögon. Och då är det en jättefin färg som vi vill framhäva. Så vi kommer använda brun. Så vi använder den här bruna där. Och sen lite längre, där kommer vi sätta den bruna. Och sen så lite längre in mot ögat kommer vi ta en neutral, lite ljusare färg. Så där tar jag den här. Det syns kanske inte jättebra på bild. Men det är... Ja, nu har jag alltså målat mina ögonfransar själv. Som jag brukar göra. Och jag brukar aldrig ha någon ögonskugga i vanliga fall. Men nu tänkte jag att Matilda skulle få experimentera här med mig och se hur det blir. Mm, jag har precis övertalat Monica här, som har lite större ögon, att vi ska jobba lite med mörk färg lite i ändan. Hon brukar inte vilja ha så mycket färg på ögonskuggan, men jag lyckades övertala det till slut. Vi gör ett försök och så ser vi vad vi tycker lite grann. Ja, då kör vi igång. Ja, jag har ju också glasögon normalt sett, så därför så har jag aldrig liksom tyckt att jag behövt haft det, för det syns inte så mycket. Nej, och sen så sa jag ju det också, att du har ju väldigt, väldigt stora ögon utan glasögon också. Ja, och sen så blev det ännu större med glasögon. Men du sa att du ville ha större ögon, så ska vi försöka ge det större. Ja, det är bra. Ja, men nu har vi gjort ögonbrynen och vi har gjort läpparna. Mm. Jag valde att ha lite större läppar än jag har normalt. Så kanske ser lite annorlunda ut nu. Det blir som en... den här shimmen kan agera som en fruktansvärt billig facelift, tycker jag. I och med att man lyfter fram det man... en gång i tiden hade på den. Jag såg det på Annika, vad fint det var med det skimret. Ja, det är det också. Vi är jättefina. Vilken tur att jag har en dotter som Matilda. Jag tror man skulle ha... jag vet inte. Man får göra lite som man vill, Monica, också. Man behöver inte göra det precis som jag. Så, då är jag klar. Okej. Tack så mycket.